Välkomna till det här seminariet som ska handla om digital pedagogik och vad det kan vara. Idag så har vi bjudit in Gustav Wollens som nu är lektor vid Linnéuniversitetet men till alldeles nyss var ledare för Nordiskt centrum för kulturarvspedagogik. Och så har vi Ellen Hallgren som är intendent med fokus på digital pedagogik på Sveriges museum om förintelsen. Väldigt nytt museum. Men du har jobbat med många andra museer innan dess. Och så har vi Josefin Wellbring som är museipedagog på Vasamuseet i Stockholm. Och också har en lärarutbildning och lärarerfarenhet med sig i bagaget. Så välkomna till er alla tre. Utgångspunkten för vårt samtal är en handbok, Digital Pedagogy at Museums for Increased Participation and Co-Creation, a handbook for museum professionals. Ganska lång titel på engelska, men vi ska väl klura ut vad den handlar om idag, tänker jag. Och vi börjar direkt. Och jag tänker lämna över ordet till dig, Gustav, som strax ska få säga lite några ord om vad det här är för någonting. Det som vi ska prata om idag, vad den här boken är för någonting. Och därefter så ska vi höra först Ellen och sen Josefin ge några reflektioner om den här boken. För ni har ju läst den och funderat över vad det här kan vara för någonting. Och så blir det ett samtal mellan er. Och kanske kommer jag in lite på slutet om det behövs. Så välkomna och varsågod Gustav. Först och främst tack så himla mycket Charlotte och också till Ellen och Josefin som är här och som har läst boken och alla andra som deltar och är intresserade av ämnet. Det är väldigt roligt att vara här idag. Som Charlotte nämnde så jag jobbar nu på Linnéuniversitetet. Men till alldeles nyss jobbade jag på Nordiskt centrum för kulturarvspedagogik. Och i den rollen så var vi med i ett transnationellt projekt, ett Erasmus Plus-projekt vid namn Digital Solutions for Applied Heritage. Och det var också partners från Estland och Finland med i projektet och andra partners från Sverige, bland annat Kalmar länsmuseum och Jamtli. Och vi arbetade experimentellt med att ta fram nya digitala pedagogiska program kan man säga, ofta med fokus på rollspel och tidsresor. Men vi tog också fram en handbok som riktar sig mot museipersonal med intresse och vilja att förnya och tänka nytt kring den digitala pedagogiken helt enkelt. Så förhoppningen är att det kan vara en resurs helt enkelt i att tänka nytt kring den digitala pedagogiken på museer. Och där vi har fört in lärdomar från projektet, de olika aktiviteterna som vi genomfört i projektet. Också en kartläggning som vi genomfört i Sverige, Finland och Estland med en enkätundersökning och intervjuer. Och även forskningsläget som vi har fört in i den här boken. Man kan säga att det är specifikt fokus på liksom digital pedagogik för medskapande och aktivt deltagande på museer. Den finns tillgänglig, för den som är intresserad finns den också tillgänglig open access online, så den kostar ingenting. Det kanske räcker egentligen som en introduktion kring just boken och sammanhanget som den tagits fram i. Då kan vi väl lämna över ordet till Ellen kanske. Ja, absolut. Också jätteroligt att vara här såklart och få prata lite mer om den här boken. Jag, som Charlotte sa, så jobbar jag nu på Sveriges museum om förintelsen. Men under delar av det den här boken handlar om så jobbade jag på Historiska museet. Det är ju en del av samma myndighet. Men då jobbar jag just som museipedagog. Och jag tänkte det att när jag läste den här boken, hur det slog mig. Det var nästan som en egen tidsresa. Jag reste liksom tillbaka till den tiden när vi gick igenom allt det här med corona och
besökarna inte kunde komma längre och perioder när museet stängdes ner. Det är nästan lite som att man har förträngt det nu för att det har gått några år. Men jag tror att det var en ganska tuff tid för många, men vi lärde oss väldigt, väldigt mycket. Och det var ju verkligen en chans att se, att liksom hitta nya digitala pedagogiska vägar som vi kanske inte riktigt hade haft tidigare. Och mycket var det att man kanske testade att göra visningar bara digitalt, men att man hade ungefär samma koncept. Lite som du tar upp i boken också, det finns ju liksom olika sätt att använda sig av digital pedagogik kan man säga. Men jag tycker också att ja, det är intressant, för i undersökningarna i boken så är det ju många som säger det, att man är positiv och vill ta reda på mer och lära sig mer om det digitala. Men jag tyckte ändå att det var ett ganska, även fast man ville göra det, så var det ett litet hinder. Det var och är fortfarande, tror jag, många som tycker att det är lite läskigt med det digitala, som fortfarande har lite svårt att ta det här steget. Och därför tror jag att sådana här böcker till exempel är jätteviktiga. Att man pratar mycket om att det digitala är inte en egen liten ö, utan att det måste vara en del av det stora pedagogiska arbetet. Så det tror jag verkligen är jätteviktigt. Sen när museerna öppnade igen då efter corona, då gick det ju tillbaka nästan. Man fick ju tillbaka besökarna, skolklasserna kom tillbaka, men så skulle man fortfarande då arbeta med det här pedagogiska, det digitala pedagogiska som var lite nytt för en. Och där tror jag att det blev en liten svår övergång för vissa. Jag vet att på Historiska till exempel, när jag jobbade där, vi fick upp vårt besöksantal ganska fort. Och då skulle vi ändå hålla kvar vid det här nya digitala som vi arbetade med. Där tror jag att man behöver kanske hitta lite nya vägar hur man ska kunna arbeta för att kunna kombinera de här två olika vägarna, helt enkelt. Jag funderade också lite kring, för jag har ju arbetat en del med andra digitala, ska man säga, medier eller hjälpmedel, och också sett lite, alltså många museer då som jobbar digitalt på olika sätt. Och jag jobbar ju exempelvis då med en plattform, en skolplattform som heter sverigeshistoria.se. Och där kan man ju verkligen känna och se hur mycket det digitala faktiskt kan vara till hjälp. Det jobbar vi med. Det är ju en sida som ägs av Statens historiska museer. Men materialet på sidan, det görs ju av museer från hela landet. Så det är väl 60 plus museer som är med nu. Och det hade ju inte varit möjligt annars. Om vi inte hade haft de här digitala ögonblicken där vi kan mötas liksom via Teams eller Zoom. Och sen jobbar vi jättemycket med lärare också, men också över hela Sverige. Så det visar ju väldigt mycket på vikten av det digitala, tycker jag. Men som sagt var det väldigt intressant att läsa boken. Jag tycker gav liksom en väldigt bra överblick, lite var vi befinner oss digitalt idag i museivärlden. Och intressant också att höra hur museipedagoger tänker själva och hur de ska arbeta med varandra och med de här nya funktionerna och så som finns. Jag tycker det var jätteviktigt det du tog upp om att de inte ska tävla med varandra, det digitala och det som är liksom på plats, eller det analoga, utan att det är saker som hjälper varandra. Det stjälper inte, utan ja, lägger man upp liksom ett Instagram-inlägg om ett föremål, ja, men det förstör kanske inte en visning på samma ämne, utan det bidrar kanske snarare till den. Så jag tror att det är jätteviktigt att man får syn på det där, att man börjar använda sig mer av varandra. Så jag tror man har en stor, stor chans där och kanske behöver våga lite mer.
Och så tyckte jag det var superintressant att avsnittet om medskapande, alltså co-creation. Jag vet inte, använder du medskapande på svenska? Ja, eller ja, det är egentligen, jag tror att jag har börjat använda begreppet samskapande faktiskt. Samskapande, ja. Men För jag det var ja. också osäker på vilket begrepp som jag skulle översätta det med. Men ja, samskapande, absolut. Och jag tror också att jag blev extra intresserad, för det är också någonting som jag jobbar med just nu lite extra mycket. Nu ska jag inte ta upp alldeles för mycket tid här, men det avsnittet tyckte jag var väldigt, väldigt intressant. Sen hade jag lite sådana där funderingar på, för nu har vi arbetat fram lite olika funktioner, dels som du presenterade. Och du har visat lite så här vart vi ligger idag någonstans. Vad kan man använda sig av för att bygga digitala plattformar? Men hur ska vi tänka vidare? Hur ska vi liksom fortsätta på den här vägen? Kan museipedagoger ha hand om både det som är på plats, men också det här nya digitala? Hur ska vi kunna integrera det? Är det bara det att vi behöver liksom gå till cheferna och att besluten måste fattas uppifrån? Eller kan museipedagogerna på eget sätt få tid till båda utan att bränna ut sig? Det vill vi ju helst inte att de gör. Så jag börjar nog så och lämnar med den frågan. Och sen så skickar jag nog över ordet till Josefin. Ja, tack så mycket Ellen. Ja, jag heter Josefin och jobbar på Vasamuseet. Jag jobbar som museipedagog och jag kan väl börja med också att tacka så mycket att jag blivit tillfrågad att vara med. Jättespännande. Och att ha läst den här handboken har, precis som du var inne på Ellen, lyft en del saker från pandemitiden och även lyft tankar och satt lite ord på där vi också befinner oss nu här på museet och kanske i myndigheten också som museet tillhör. Där vi jobbar med olika utvecklingsprojekt som handlar om publik digital förmedling. Och jag kan väl börja med att nämna bara att här på Vasamuseet, jag jobbar inte här då, men jag har kollegor som har jobbat med digitala skolprogram från ungefär 2010. Någonstans där. Så att, det var ju ändå liksom, vad ska man säga, ganska tidigt så i museivärlden att jobba fram det. Och det har ju vi också fortsatt med på museet och det har blivit en del av liksom vårt ordinarie utbud. Och vad jag förstod det på mina kollegor så blev det ganska tidigt ändå. Sen kom ju pandemin, som du sa Ellen, och det vände ju upp och ner på ganska mycket. Men vi fortsatte jobba med de här digitala skolprogrammen som vi hade då, men fick testa oss fram i olika andra plattformar och försöka fråga lärare, vad funkar för er? För att liksom vi skulle kunna ändå möta vår målgrupp, lärare och elever. Och jag tänker kopplat till den här boken så tyckte jag att det var spännande som du har skrivit, Gustav, det här kring att skifta från hur ett museum ska vara och att inte bara uppleva museet inom museets väggar. Och att liksom sömlöst kunna skifta från det här analoga till det digitala. Och att kanske liksom försöka att uppdelningen inte behöver vara med fokus på digitalt och analogt och hur man liksom kan jobba mot det eller för det. Det är spännande, men jag tänker också att det finns utmaningar som är kopplade till att tänka på vad det innebär i ens verksamhet i praktiken. Så att det kanske var en fråga som är ganska bred och som kanske är lite svår att fånga, men liksom det här postdigitala museet som du skriver om, vad betyder det i praktiken? För jag tänker att det också betyder olika för oss beroende på vilket museum vi jobbar på, vad vi har för förutsättningar och ramar att jobba utefter. Vilka digitala strategier man har på sitt museum, om man ens har det, eller finns det arbetsgrupper för det här och så vidare. Du skriver också om, Gustav, att skapa en transparens när det gäller liksom att försöka att besökarna ska kunna få ta del av liksom det som finns kanske bakom lyckta dörrar på museet, att skapa en transparens i museet.
vad man kan erbjuda. Och där finns det också möjligheter kanske med det digitala också att nå människor ute i landet med sånt som man kanske kan se här på plats, men som man även skulle kunna bidra med och visa på andra sätt. Sen skriver du också om det här med att låta besökare få en röst i museet. Kopplat till det lite grann, det tyckte jag var spännande också, hur man kan låta besökarna få en röst i museet. Och att lite kopplat till det här medskapande som ni båda har pratat om, att skapa mer delaktighet men också mindre hierarki. Det tyckte jag var spännande att tänka kring vad det betyder att kanske sänka trösklarna ännu mer kring vad ett museibesök är eller kan vara. Att kunna uppleva ett museibesök på sina villkor kanske för besökarna och vad det kan betyda. Ja, sen tänker jag också det här med att skapa minnesvärda och emotionella stunder kopplat till digitala möten. Jag tror det står någonstans också i boken. Och att där kan jag tänka att det finns en utmaning att göra det, just för att när man har de här digitala mötena till exempel eller skolprogrammen med elever, så kan man känna att det finns ett filter, att det här digitala blir som ett filter mellan mig som är museipedagog och eleverna och läraren. Och att det är också spännande att tänka hur skulle man kunna jobba där, kopplat också till det du skriver, Gustav, att försöka uppleva museet på olika sätt, genom olika sinnen, på olika platser och tider med känslor. Så det tänker jag också är någonting som jag skulle tycka var spännande att jobba vidare med, hur man skulle kunna göra det. Och att kanske skapa ännu mer organisk delaktighet genom till exempel görande. Det är ett utvecklingsområde som jag har här på museet och jobbar med tillgänglighet, och där har vi testat just det kopplat till ett digitalt skolprogram, eftersom där har vi redan tekniken på plats, vi vet hur vi ska göra och använda tekniken, så där har jag jobbat med lärare för CSU-grupper som är centrala särskilda undervisningsgrupper som jobbar med elever med olika neuropsykiatriska funktionsnedsättningar. Och jag tog mig till dem och de var fokusgrupp helt enkelt, och då frågade jag dem, vad är utmaningarna för er? Och det kunde till exempel vara att ta sig till museet. Eleverna kunde känna sig otrygga, behövde ramar, ville stanna kvar i klassrummet, men ändå få ta del av det som eleverna kan göra här på museet med långa program där man också får en experimentdel. Så då utvecklade vi tillsammans ett skolprogram med experiment som där vi försöker skapa det här liksom samtalet, och eleverna gör experimentet i klassrummet och gör experimentet samtidigt live, och så kan vi prata och ha en interaktion och delaktighet där. Vi försöker också titta lite på vad finns redan på museet, till exempel barnaudioguide. Kan vi få utväxling på någonting som redan finns innehållsmässigt och bygga vidare där? Där sonderar vi också terrängen och kikar lite vidare på hur vi skulle kunna tänka där. Så absolut att den här boken har liksom, men som sagt, satt lite saker som vi gör liksom här, utvecklingsspår och sådär som vi håller på med. Satt lite ord på det som jag kanske inte riktigt hade innan. Jag tänker också att det är spännande där i början, eller kan vara bra i början där av boken också, Gustav, att där finns det också olika nivåer som man kan titta på. Var befinner man sig ungefär på i den här digitala utvecklingen på just sitt museum? Då kan man också få en liten bild av var är vi och var är möjligt att komma vidare. Ja, jag hade några frågor där. Jag vet inte om du... Jag tror jag stoppar där, men du kanske skrev ner frågorna så får vi se om vi kan prata vidare. Ja, tack så himla mycket både Ellen och Josefin för er väldigt tankevärda reflektioner kring boken. Det är också trevligt att höra att det gav er någonting i relation till vad ni arbetar med också. Det som jag kan nämna också är att boken inte ger, det är inte en bok som kanske ger liksom en checklista på det här de liksom 1, 2, 3, 4, det här behöver ni göra för er digitala pedagogik. Det är en bok som
som förhoppningsvis kan ge lite nya tankar och nya perspektiv kring hur man kan utveckla den digitala pedagogiken på lite olika sätt beroende på var man är liksom i sitt arbete och var ens museum är för någonstans. Och så där. Så det är en bok som ja, den uppmuntrar liksom till lite kritisk reflektion kan man väl säga. Och också kanske att man liksom får en att kanske fundera på ens egna praktiker på lite olika sätt. Så relaterat till frågorna, jag ska säga nu, jag kan försöka kombinera ihop lite, eller jag kan försöka slå, jag, kanske att det går att slå liksom två frågor samman och så, men Ellen, du nämnde det här med tid, alltså hur kan museipedagoger få den tid som behövs för att antingen tänka nytt i den digitala pedagogiken eller utveckla nya innovativa pedagogiska program och så. Och det är ju såklart det är en svår fråga och också en av de stora utmaningarna. Det finns en brist på tid både hos pedagoger men också hos lärarna ofta som man arbetar mot. Och kanske att just när det kommer till medskapande så blir den här utmaningen att brottas med tid blir liksom extra utmanande eftersom att arbeta medskapande eller samskapande. Att arbeta samskapande är ofta, det kräver tid och det finns egentligen inga genvägar runt att det är tidskrävande för det handlar om att bygga relationer. Och relationer byggs inte, relationer tar tid att bygga upp. Och om relationer ses som tidsbegränsade så kanske de inte riktigt ses som Inte, då ses de kanske inte som varaktiga relationer och då kanske inte den här tilliten byggs upp som är viktigt i samskapande. Så det är kanske att jag vet, min tanke där är kanske att det handlar om att liksom argumentera för att tänka långsiktigt kring värdet i det pedagogiska arbetet också. Att kanske att det är den långsiktiga, alltså kortsiktigt så kanske inte arbeta samskapande ger liksom omedelbara effekter, men ur ett långsiktigt perspektiv så kan man liksom bygga upp relation till nya målgrupper som kan vara liksom aktiva och delaktiga i museets verksamhet ur en längre tidsperspektiv. Alltså att det finns en, alltså att argumentera för det långsiktiga värdet i det som kanske inte omedelbart liksom genererar liksom den liksom korta effekterna, men att liksom vidga, eller så att lyfta blicken lite och tänka långsiktigt också, argumentera för värdet i att tänka långsiktigt så att liksom argumentera för det så att den tiden som behövs prioriteras uppifrån också. Jag vet inte exakt om, alltså att argumentera för ett värde i det så att man får den tid som behövs liksom från chefer och museiledning och så där. Jag vet inte exakt hur du ser det, Ellen, och vad du ser den som den största utmaningen där. Jo, alltså det här är ju ett ganska vanligt problem tycker jag. Att det känns som när man pratar med andra kollegor på andra museer och så. Jag tror absolut att man behöver bra argument för varför man ska arbeta samskapande. Jag tror också att det är extremt givande att göra det. En variant skulle ju vara en sån här typ av bok. Att göra mer en argumenterande typ artikel. Riktat till cheferna. Alltså, så här, varför behövs det här för pedagogerna eller för pedagogiken på museerna? Det hade jag gärna sett. För även fast de kan tycka att det är bra så är det ju alltid saker som behöver prioriteras. Så att, om du funderar på att göra någonting vidare så tycker jag att du ska tänka på det. Och sen så tror jag att det är olika på olika museer och det handlar kanske inte alltid om hur stora man är och så. Det finns ju ett litet museum i Fisksätra. Ja, just det. Ja, jag känner till det. Amelie. Vi tänker det är Amelie. Precis, TAM. Jättehärligt museum. Om ni andra som lyssnar inte har varit där, åk gärna dit. Om ni är i närheten av Stockholm. Det är
Verkligen fint. Och där kan man ju prata om samskapande. De jobbar inte jättemycket digitalt dock. Men tillsammans med lokalbefolkningen så skapar ju de innehåll till museet. Det är ju det man vill göra. Det är ju lite som en dröm när man kommer dit tycker jag och hör hur de arbetar. Och bygga vidare på något sånt, fast och också kunna göra det digitalt, hade ju varit fantastiskt. Verkligen. Ja, men intressant att höra hur du tänker också. Tack så mycket. Jag gillar också Fisksätra museum. Jag är också lite av ett fan av det arbetet som görs där. Det är ett litet museum, men det är verkligen samskapande med Fisksätras invånare. Men det kanske inte så mycket digitalt med, som du säger. Nej. Men just det, när det kommer till att nå museiledningen. Det sista kapitlet i boken, kapitel 5, kopplas ju just till organisationsfrågor på museet. Och det är ju skrivet också med åtanke att personer, alltså att museiledning eller museichefer ska kunna läsa den. Frågan är om den faktiskt, det är ju väldigt osäkert om de läser det kapitlet dock, eftersom det är frågan om man lyckas nå ut, eller om man når ut till den målgruppen med boken. Så det finns ju klart en poäng i en artikel som riktar sig specifikt mot den målgruppen. Men också att hitta något forum att publicera den i då, som där man lyckas nå ut dit. Det är någonting jag tar gärna emot tips från dig, eller Ja, absolut. om du Verkligen. har. Jag tror att det hade varit intressant också för dem att säkert inte många som tänker i de banorna heller. Så det är ju säkert jätteintressant. Precis, ja. Tack så mycket. Josefin, du hade också, jag måste bara fundera lite på, du pratade lite om det här med det postdigitala museet. Det postdigitala museet, idén kring det är just den här, ett museum där inte det digitala placeras in liksom en separat box, utan det blir det genomsyrar hela museets verksamhet på olika sätt, och det blir inte stuprör av det digitala, helt enkelt. Och det blir ingen hierarki mellan det digitala och analoga heller. I det postdigitala museet så blir det ingen, så är de inte i opposition eller i kamp mot varandra. Så det är en på något sätt så det postdigitala museet är ett, man kan säga att det är ett sätt att liksom att fundera på hur ett museum skulle kunna se ut. Och alla antar att alla museer är liksom på olika, man kan väl säga att alla museer kanske är olika, har kommit olika långt i vägen mot det postdigitala museet, eller vad man ska kalla det. Men det du undrade där var kanske hur man kan, kan du, förresten Josefin, kan du liksom, jag tänker bara, kunde du bara upprepa frågan, om det var något, du ställde en fråga kring det postdigitala museet, tror jag, men jag måste. Ja, nej, och egentligen var väl den frågan ganska öppen och du har ju svarat på den på ett sätt och jag pratade ju också om det här, så stod i boken också att det handlar väl om att skifta mellan det här analoga och digitala utan att tänka att det ska vara så stor åtskillnad mellan dem. Och min fråga kanske var vad betyder det i praktiken, men det är också det är väl som du säger, var man befinner sig i just nu och åt vilket håll man är på väg. Det jag tänkte också, eftersom jag jobbar mot målgruppen elever, så och jag tror du nog är inne lite på det där också, kanske ändå är också att ha det här fokuset på liksom vilket lärande är det jag vill åt. Också som lärare så i botten så tänker jag också att ja, men det finns ett syfte och ett mål, ett innehåll som man vill förmedla på något vis och att det liksom inte är tekniken i sig som kanske ska vara själva, vi börjar med tekniken, utan att vi börjar liksom i den här frågan, vad är det för något vi vill att eleverna ska få med sig eller vilken upplevelse eller sådär. Precis. Sen tänker jag att det finns liksom utmaningar kopplat till det här också, som jag sa att vi är också i en liksom utvecklingsprocess kring just de här frågorna, vilket ju är jättespännande. Men där man liksom försöker förstå vilken teknik finns, vilka plattformar finns, ska det vara på webben, ska det vara en app eller vad ska det vara för någonting? Så att det är väldigt liksom aktuellt det du skriver om, den processen. Sen kan det ju se olika ut såklart, eftersom vi är en myndighet med flera museer, men
var just jag och några av mina kollegor befinner oss. Så att, ja, nej, men det är spännande. Ja, det är spännande och tiden går dessutom. Så att jag tänker faktiskt låta en del av frågorna vara obesvarade och få besvaras av var och en i efterhand och kanske locka till läsning av boken, förhoppningsvis. Och så tänker jag be er om en sista, liksom, någonting sista som ni vill säga om den här boken. Om ni tänker så här, hur kan den användas? Vem ska använda den här boken? Vad tänker ni att man tar med sig? Jag tänker låta dig få säga någonting, Gustav. Vad vill du säga om din bok? Men alltså det behöver inte vara så himla svårt och komplicerat att ta första steget i att liksom tänka nytt kring den digitala pedagogiken. Det behöver inte involvera att man liksom kontrakterar ett företag och tar fram massa VR. Det kan vara väldigt spännande, men man kan också vara väldigt, man kan vara liksom med digitala verktyg som inte, ja, som inte kostar dyra licenser och också utan att man det behövs inte alltid jätte liksom avancerad teknisk kunskap. Man kan göra, är man liksom villig att liksom tänka nytt och inspireras av vad som händer där ute, liksom, och ta del av liksom, andra exempel och samarbete med andra aktörer, så kan man göra väldigt mycket, och det behöver inte vara så himla svårt. Så jag uppmuntrar alla till att göra liksom, ta steg och inte vara liksom rädd för att testa nya saker, helt enkelt. Ja. Kasta sig ut. Mm. Bra. Ellen, vad säger du? Ja, men jag håller med lite. Att man inte ska vara så himla rädd för det digitala, utan släppa det lite in på livet. Och sen också kanske se vad man faktiskt gör. För jag tror att man gör mycket mer än vad man kanske tror. Ja, men uppmärksamma det som man faktiskt gör redan. Och så får du sista ordet, Josefin. Ja, det blir lite samma. Men också, jag tänker också det där att få upp ögonen för var ens museum eller sin arbetsplats liksom befinner sig på just nu. Och att också om man känner att man står och stampar eller att man, liksom, man vet inte hur man ska gå vidare eller så där, att man försöker också ta steg framåt. Man kanske omvärldsbevakar, man tar hjälp av kollegor i branschen, goda exempel. Man kanske skapar en liten arbetsgrupp om man får lov på sin arbetsplats. Man kanske workshoppar med kollegor. Vad betyder de här begreppen? Att liksom prata om några begreppen tillsammans och se vad som finns. Och vad har vi för innehåll som vi kan liksom bygga vidare på ett sätt som gör att det inte blir omöjligt, kanske. Plocka liksom godsakerna. Bra. Tack.